Ytterligare ett underligt hotellrum ska vi se. Nu är vi inte i Barcelona, nu är vi i Tyskland, i Berlin. Så här ser det ut när man kommer in. Så här ser jag ut. Titta. Till vänster till dig har vi toaletten. Kan ni tycka det är konstigt? Inget handfat. Men ett fönster. Var ska man tvätta händerna då? Jo, man kommer in här i rummet. Här är sängen. Fönster ut. TV, skrivbord. Och här har vi handfatet faktiskt. Med spegel. Och duschen är där. Med en glasruta. Trevligt när man har bott två här. Som tur är bor jag själv. Så ser det hotellrummet i Berlin. Inne i utsikten. Inte så jäkla mycket att hänga i granen. Restaurang. Vindyr. Hotellet heter Ellington. Perfekt. Auf Wiedersehen.